Det jag vill ha fixat nu är att router 1 ska då agera DHCP-server och vår DHCP-server R1 ska dela ut adresser till LANet bakom PC1 och dessutom till LANet bakom PC2, det vill säga ett routerhopp bort. Så vi tar väl och fixar i ordning det där också. Det första vi vill säga är IP-DHCP-pool och så ger vi vår pool ett namn. Vi kommer att ha två pooler i luften, en till PC1-nätet och en till PC2-nätet. Så vi kan kalla den här för pool LAN 1. Vad vill du berätta för pool LAN 1? Jo, den ska dela ut adresser på 192.168.1.0-nätet. Som är ett C-nät eller ett /24-nät. Vi vill berätta ut till klienterna att den ska använda en default router, det vill säga en default gateway som är 192.168.1.1. Och det är det vi behöver göra för den första poolen. Så nu tar vi och gör den andra poolen. IP DHCP pool och så ger vi den ett liknande namn. Vi kallar den för pool LAN 2. Och i det här fallet så är det ju det andra sidans nätverk som ska få sina adresser 192.168.2.0. Oj, jag skriver tokigt. Så där ser det riktigt ut. Så, och dessutom så vill vi ju i vanlig ordning berätta vilken default gateway klienterna där ska använda sig av. Och default gatewayen heter ju 192.168.2.1. Nu fungerar DHCP-servern, men jag vill dessvärre faktiskt se till att vissa adresser exkluderas ifrån det här. Så jag säger 192.168.1.1 ända upp till 192.168.1.9 ska exkluderas och likadant på det andra nätet, det vill säga från 2.1 ända upp till 2.9 så vill jag exkludera adresser. Nu kommer våra PC-datorer, i alla fall på den ena sidan, att få adresser. För att låta datorerna på R3s LAN även de få adresser måste vi hjälpa till lite på vägen. Vi hjälper till genom att ta oss till FA00-interfacet, det vill säga interfacet som vetter åt LANet. Och på det här interfacet säger vi IP helper och så berättar vi adressen till routern som agerar DHCP-server. 172.16.0.9 har den där. Så det vi gjorde där var att på router 3 så ger vi våra DHCP-requestar som kommer ifrån LANet lite hjälp på vägen genom att berätta vilken IP-adress som just DHCP-förfrågningar ska skickas vidare till. Om vi har lite tur har datorerna redan nu fått adresser, så vi tittar på datorn om den har fått någon här. Vi ser att PC2 har mycket riktigt fått en korrekt IP-adress och den har dessutom fått en korrekt gateway. Före vi nu tittar på IP-config på den här PC1 så känner jag redan nu på mig att den inte har fått en riktig IP-adress. Anledningen är att jag först skapade DHCP-poolen och därefter berättade vilka adresser som ska exkluderas. Eftersom jag inte hade berättat adresserna som ska exkluderas, det var ett krångligt ord, före jag skapade poolen. Så när poolen kom igång så började routern att dela ut adresser och därefter berättade jag att vissa adresser ska exkluderas. Av den anledningen fick jag då en lite tokig adress. Så adressen till den här datorn råkade nu bli 1.2 istället för 1.10 som jag då hade hoppats på. Och som sagt, för att göra sig av med det misstaget så
Se då till att först konfigurera de exkluderade adresserna och därefter konfigurera upp poolen. Men trots allt, mission accomplished, vi fick adresser på våra lokala nätverk.